Det var det spørsmål som Jana Castella sa att kanske jag kunde snacka om att visst de 7 principerna fortsatt är aktuella i öppen dialog. Och det har jag tagit som titel, men kanske det är mer spörsmål att vad är det som trängs för att skapa en humanistisk psykiatrisk system. Så det är mer min intresse och jag hoppas att vi kan också ha diskussion om den tema etterpå. Men att jag kommer att genta kort också, vad kan man mena med de 7 principer som jag sagt. Men min mening är icke alls, och jag tror icke att man kan genom att följa 7 principer eller 10 principer eller vad som helst bygga upp ett nytt slags system. Utan ett nytt slags system där vi vill ha mer mänskliga bemötande med människor som tränger hjälp i deras liv baserat på de kulturella och lokala aktuella aspekter. Och det, jag är väldigt klar över att de erfaringarna som vi har skapat i uppe i Lappland och jag har varit med 30 års tid att det finns någon nytta att ta bruk av en del av de elementen. Så min hänsikt är icke alls att sälja er en idé att så ska ni organisera det som vill. Men att denna första års börja att vad öppen dialog icke är. Jag hörde från Bjarne att till och med nyligen i danska avisen man har skrivit upp att öppen dialog är antipsykiatri. Öppen dialog är icke antipsykiatri. Det är en tanke att vara inne i psykiatrin väldigt kraftig. Och öppen dialog är icke någon en gång vi blev kritiserade i Norge av några professorer som sa att det där förbigående bölge som många andra bölge om schizofrenin sen död i bort. Men det är icke en som förbigående bölge som stannar upp av en kortvarande entusiasmen. Öppen dialog är icke behandlingsmetod i sig. Och att öppen dialog är icke någon speciella regler som du må följa för att ha en god praxis. Och också till sist, öppen dialog är icke någon mainstream inne i psykiatrin eller det mentala hälsoarbetet. Vad är öppen dialog? Det är ett sätt att organisera psykiatrisk behandling. Först då det ordet psykiatrisk är lite laddat, så helst skulle snacka om mental hälsa en psykiatri, men när vi snackar om psykiatrin, vi alla vet kan vi hänvisa till. Sen öppen dialog är någonting som beskriver för mig det systemet som vi byggde upp i Västra Lappland under 30 års tid. Men samtidigt förstås de erfaringarna som man har fått där kan brukas också i andra ställen. Så att när man ser om de 7 principer och öppen dialog, de beskriver det systemet hurdan det var i Västra Lappland och de baserar sig på en enstaka forskning och analys om vad som har hänt. Så att det är inte någon lärobok eller manual att så ska man följa och skapa ett psykiatriskt system. Öppen dialog i min det, om jag vet rätt, kanske är det mest vetenskapligt forskade psykiatriska helhetssystem i världen. Jag har försökt att se, jag har icke sett någon annan system som har så systematiskt forskat under 30 års tid som man har gjort i Västra Lappland. Så egentligen det baserar sig hela tiden på att man börjar och systematiskt evaluera sin egen praxis. Och dessvärre jag har kommit in till konklusion att hvis man icke gör det, man lyckas icke att göra det. Och jag är väldigt trist att mina kollegor icke tror på det. Jag gentar och gentar att ni må börja och göra forskning. Och det säger ja och sen går det vidare och icke gör det. Och för mig det är väldigt, det är så enkelt. Att hvis vi börjar, hvis det organisation lär sig och evaluera sin egen praxis och lär av sina egna fel och misstag och gå vidare, så kan vi liksom bygga upp den kulturella i den lokala kontexten. Och vi är icke längre avhängiga och bara följa de regler som Socialstyrelsen eller evidence-based medicine eller någon annan ser till oss att vi måste följa.
Och det är lite egendomligt påstånd kommer utifrån att mest forskning i psykiatrin och psykoterapin fokuserar på enstaka terapimetoder eller enstaka mediciner och sammanliknar det till någon annan behandling. Men när det gäller systemet i Västra Lappland, vi har många beskrivelser om det hela systemet som det funkar i det reella världen. Och förstås för mig detta skulle vara det optimala för forskning. Helt att vi forskning beskriver vad som sker i världen och icke att vi ska skapa världen för att göra forskning möjlig. Och sen förstås det sista är viktigaste att öppen dialog är ett humanistiskt sätt att bemöta klienter i de vanskeligaste kriser, i de svåraste kriser i livet. Som definitivt begynner med att lita på de egna resurser som människorna har. Och att som vi ser i den sista boken som vi har skrivit, att det första och primära utgångspunkt i det dialogiska praxis är att vi godtar den andra obetinget. Och jag vet att det är inte lätt. Men att för att ha en dialog där de resurser som människan allerede har i sina sociala relationer kommer ut av det att vi inte sätter någon betingelse alls om att fordan de måtte bete sig eller fordan de måtte se världen och fordan de måtte acceptera den definition som vi har för deras problem. Genta kort att alltså när vi snackar om de 7 principer så talar vi om det. Alltså det var en forskning vi började att utveckla detta i Västra Lappland sen man kan säga begynnelsen av 80-talet men det största revolutionerande förändring hände 84. Först började vi inne i sjukhus och sen var det stor behov att reorganisera sjukhussystemet dagsorden i sjukhuset för att göra möjligt i möten som Karl sagt idén var att icke snacka, icke tala om de ting om patienten vis han är icke där och icke fatta någon beslut vis om som berör sig familjen vis familjen är icke tillstädes. Och sen kom vi till många problem och utföringen och skapa system som gör plats till familjen att komma in till. Och då var vi inne att vi måste organisera en sorts system som ska ha möjlighet att möta de familjerna för man har kommit in till sjukhus. Och sen var man inne och skapa en krisorienterat system och många andra ting. Och mitten av 90-talet tillsammans med professor Jukka Aaltonen, vi gjorde en analys genom att analysera 3000 journaler, patientjournal och följde vad som har hänt i deras behandling. Och som en konklusion när vi sammanlikte de som hade kommit in till behandling under den perioden där vi allerede hade den krisorientering och sammanlikte det till vad som hade hänt under den perioden där alla kom på grund av psykos in till sjukhus. Så kom vi an till de 7 idéer om optimal behandling. Optimal hjälp i de svåraste kris innebär att vi möter omedelbart inom första dygn de människor som har hamnat i kris. Den andra ting är att ooptimal självsyn så innebär att vi alltid i varje fall väldigt bestämt tar hänsyn till familjen men också tillägg till familjen också de andra delen av socialt nätverk, nabo, vänner, arbetskamrater, skolekamrater och så vidare, visst behövs. Och inte bara för det första eller ett par samtal, men hela löpet av det processen som pågår. Sen den tredje idén kom utifrån det att optimal behandling syns vara sån som är flexibel och integrerar alla de metoder som vi har sagt. Detta menar jag om att öppen dialog är icke någon behandlingsmetod. Det är ingen behandlingsmetod som har kastat bort i Västra Lappland på grund av att organisera behandling på så sätt. Det gäller att integrera förstås, men menar också att man integrerar de resurser som personalen har. Att visst vi i vår stab har cykliska terapeuter som har tagit en kognitiv beteendeterapibehandling förstås, det är klokt att bygga upp det nya system på deras premisser så att man verkligen tar nytta av det som vi allerede är bekant. Man tränger använda mediciner någon gång. Ofta man tränger att ta bruk av
ergoterapin och så vidare. Hela vägen integrera alla de metoder som vi brukar. Och förstås vara mobil, att åka hem och så, där människans egna resurser är mest tillgängliga. Sen de två nästa är väldigt lokala, alltså utföring i det västra Lappland. Att hurdan man kan organisera ett systemet som garanterar ansvar från det första kontakt framöver, att det leder in till att man möter. Och då var vi inne i process och lärde den idén att aldrig säga nej till familjen som kontaktar dig i kris. Det var inte längre tillåtet att säga nej, detta problem tillhör icke oss, utan att säga när jag hör på dig mamma, när du beskriver om din son. Jag begynner att tänka att kanske detta har någonting att göra med allt för mycket att dricka. Visst är det okej för dig när vi kommer till er i morgon tidlig, jag inbjuder någon från A-klinik och följer med. Och det är det garanterade psykologisk kontinuiteten genom att integrera de försäljliga aspekter i systemet. Men jag tror att det måte man gjorde det i västra Lappland är väldigt lokalt, och det finns många andra måter att göra det. Kanske den en av de betingelsen är att vi absolut tränger sådana akutteam i våra system eller våra lokala sammanhang för att göra det möjligt att alltid vara tillgänglig. Och sen det sista är att skapa ett system som ökar trygghet, att vi kan tåla det osäkerhet som finns. Första största osäkerhet först och för familjen som inte vet vad som sker. Ska vi dö utav det som sker i vår familj eller så. Men förstås det osäkerhet hos bland professionella och terapeuten som är så ivriga och finna beslut för våra klienter. Men att tåla osäkerhet menar att kanske det optimala behandling synes tillåta en sån process där lösning växer fram i vår samliv istället att vi försöker liksom ha det på gång. Och att göra det möjligt, den viktigaste är att generera, tänka att vi är här när vi kallar den som vi kallar patienten och familjen och vår kollega från socialväsen och politiet eller vem som helst. Att vi är här för att skapa dialog för att förstå vad som har hänt. Icke något annat. I begynnelsen vi tänkte att vi är här för att liksom bevisa till de andra att vad är det bästa måttet att göra. Och de hade det samma tanke och det var icke god. Och icke heller att vi är här för att finna en lösning eller beslut att vad vi ska göra, utan att skapa dialog. Jag visar ett exempel om den forskning som kanske har blivit mest berömt om den här. Och följa vad som sker med psykotiska människor som för första gången är i behov av hjälp på grund av psykotiska problem. Och också ett exempel om att vad jag menar med det att forskningen måste vara någon som följer det livet. Man kan kalla det som naturalistisk design. Vi har varit en del av nationell finsk forskning. Ett spörsmål var också i den tiden i Finland, vad är plats för neuroleptika mediciner i behandling av psykoser. Och därför man fattade beslut att tre enheter i det forskning icke bekynner antipsykotika i begynnelsen. Själv om man försöker följa de idéer som jag sa och se om det hjälper och bara efter om det icke är nog, man kommer in till och ha medicament. Och det var sen i två perioder från 92 till 97. Men det viktiga delen här är alltså att vi kom in till med idén att forskning kommer in till den kliniska arbetet. Var uppföljningsintervju som vi hade med var en sån läroforum på en måte att vi inbjöd alltid den som var patienten, familjen och alla de som var behandlade. Och vi bad om de som var behandlade i det här systemet och sitta vid sidan och höra när vi spörde de. Egentligen vi intervjuade hur de sju principer hade blivit fram i deras behandling. Och sen spurte vi deras behandlarnas kommentar. Så att icke vänta 5 år att man kan se resultater i forskning i journaler. Kanske efter 5 år icke någon jobbar
i det samma systemet som det beskriver, utan vara i en idé att på en gång alla som är i behandling får feedback att hur det arbete som de har gjort har varit. Och för mig, jag har gjort minst 200 sådana uppföljningsintervjuer, och det är mest lärorika händelser för mig. Och höra de familjernas fortellingar om vad detta har varit. En familj sa att lattet har försvunnit för vårt liv helt och hållet. Vi skrattade och vi var väldigt roliga med varandra, men nu är vi inte längre det. Själv om alla tecken av och alla rating av symptomer var bort, men det var det som hade hänt med det här. Och vi kom in till och märkte till att detta är väldigt effektivt mått att organisera behandlingen. En stor överraskelse var att bara en tredjedel under det femårsperiod trängte neuroleptika mediciner, när det var en idé att alla ska ha medicinering, fortsatt är. Och det finns egentligen ingen bevis på sån behandling. Och att 81% icke, 41% icke hade någon symptomer, och egentligen 45% var tillbaka i full arbetsliv. De resultaten har blivit kritiserat ganska häftigt. Någon har åklagat att detta kan inte vara sant. Vi har exkluderat de vanskeligaste patienter. För exempel de norska professorer i psykiatrin har sagt detta. Eller att detta är inte valid form att göra, och så vidare och så vidare. Och en del på grund av det, men också förstås vår eget intresse, var att visst det verkligen stämmer. Och sen gjorde vi en som man kallar en replika 10 år efter och följde första gången psykotiska människor. Bara att se att egentligen det är samma resultat där stämmer. Detta är väldigt viktigt också för den akademiska världen. Därför att de studier, oftast randomized clinical trials, där man gör en sammanlikning av en manualiserad terapimetod till någon annan metod, de kan visa goda resultat. Men när man har börjat och tillämpa den i praxis, 20% av effekten försvinner. Men vad ser vi här? Nettopp de samma resultater efter 10 år. När det forskning följer vad som är där. Men mest forskning i vår fält skulle vara så naturalistisk design som följer vad som ser i behandlingen. Då är det valid. Och dessvärre de anbefall som vi läser i det evidence-based medicin oftast baserar sig på sådana experimentella control trials, och vi vet att 20% försvinner effekten när de tillämpas i. Vi alla vet att mediciner inte påverkar både måten som diseases och påverkar och så vidare och så vidare. Så att validiteten är väldigt svag. Och så har det hänt en stor förändring som överraskade oss. Och en stor förändring är att vi noterade att schizofrenin, nya schizofrena som får diagnos schizofren, var väldigt få. I mitten av 80-talet när vi började detta så var det väldigt hög incidens. Det var 33 nyinsjukna patienter per 100 000 inbyggande. 2003-2005 det var 2. Detta är inte någon forskning som förklarade, men förstås vi kan spekulera. Därför att inte någon annan stor förändring hade hänt i det samfundet. Och i min mening det är det att när vi organiserar systemet på den måten att vi kan reagera omedelbart. Borgarna lär sig att ta kontakt till, men också alla andra våra kollegor. En skolhälsosyster vet vad hon gör när hon möter en unge med problem och tar kontakt till kristeam, och vi möter omedelbart. Och den tiden människorna är i sina symptom, för exempel, är kortare. Det har minskat till 3 veckors tid. I många forskning i psykiatri man har sagt att om man inte har tillgång till krisorienterade människor kan vara psykotiska mellan 1 till 3 år för de kommer in till behandling. Och det kan vara det mesta orsak till det att det finns väldigt få schizofrena patienter. Men detta är min huvudpunkt idag. Vi har spurt så många gånger att vad är det avhängigt på? Och att detta är inte någon forskning eller forskningsresultaten, men att lite mer som en
försök att förklara mig själv och spekulera lite på det. Jag tror att det är fyra ting som ser samtidigt, som gör det att de resultaten kan bli så goda. Och de må vara samtidigt, inte en av de, men alla påverkar samtidigt. Det första är den idén att vara där omedelbart. Och jag är väldigt bevisst att i vår nordiska system som i hela världen, det systemet som vi betalar på skattepengar måste preferera krisorientering. Absolut. Och jag vet inte någon grund att det inte skulle vara det. Att vårt arbete, sällan om vi inte arbetar i akut team, måste alltid ta hänsyn till att vi prefererar de kontakter som vi må vara där på en gång. Och varför är det så? I kris har man tillgång genom de starka födelser som man har, sådana tema, sådana upplevelser i livet som man inte har haft tillgång för och som försvinner i 2 dagar. En vindue finns öppet till ting och snacka under de första dygn eller 2 dygn, och då är det kuldene ögonblicket att ta nytta till. Och hvis vi inte tar nytta till, så kan det ta halvårstid i psykoterapin att man kan komma tillbaka till det samma tema. Och hvis man hade den möjligheten tillsammans med familjen, så är det inte bara den som är patient, men också hela familjen och kanske någon annan också kan bli mer bekant med, på sina egna födelser, reaktioner i livet som de inte har mött. En far åklagade sin son väldigt kraftigt. I finska språket är bästa i världen med svärord. Jag vill inte gänta det här, men att det är på grund av att vi har så kraftiga R och S, och visst du ser det så. Och den far alltså som hade varit i behandling för sin dotter, och deras son också pyntade och sa, hade problemet. Och han skrek till sonen och sa att, no, på svenska är det lite lugnare, satans djävul. Eller något sånt, men det var kraftigare i det finska språket. Må du vara också så dumt som jag mig själv var, att vänta 40-50 år för du började snacka om dina födelser. Så att det var det som han hade upplevt, och det var väldigt lärorik i det. Bara att komma tillsammans och forma ord, kan jag följa här, är väldigt kraftigt. Man tränger inte göra något annat så mycket. Det är bra. Sen ringer vi en annan gång, och det är det att andra ting, att komma tillsammans med familjen och socialt nätverk, det är det som vi tränger. Det är inte nog att vi bara berättar till terapeut det som finns där. Och detta är kanske det mest speciella aspekter av öppen dialog, är att det är väldigt bevisst att arbeta med familjen. Och det är väldigt annorlunda än jag har sett för exempel i många psykoedukativa program som inte tar familjen allvart. De i Norge som har kritiserat oss, de kallar tipsprojekt i sig tidig intervention. Och de sa att detta kan inte vara sant. När vi ser att utav de 90 som bynte denna processen, en ville inte ha familjen. Men de sa att detta kan inte vara sant, att i deras procent, 40% av familjerna kommer med. Och min påstånd är att de tar familjen inte allvarligt. Sen det tredje punkt är att vi ska möta omedelbart, vi ska möta med de relevanta människor, och att fokusera på dialogen. Fokusera på det att vi svarar på människor. För en människa inget är så hemskt att stå utan svar sami halpa. Och man tränger inte göra något annat. Den paradoxala vanskeligheten i den dialogiska praxisen kommer många gånger ut av detta, att det är så enkelt. Det är så enkelt att vi inte tror på det. Men det enkelheten är det att människan må ha en förelse att jag har blivit hörd. Och inte något annat. Och vi är så upptatt att göra allt annat. Och kanske det att vi gör det, fokuserar så mycket på det annat, inte ger plats för de och lita på sina egna födelser. Och det sista delen är att när man undgår att bynna och gå till antipsykotiska mediciner, neuroleptika mediciner, man också undgår de
de farliga aspekter som är inne i dimensionering, som har blivit mer och mer bekant under de sista åren. Och jag är väldigt bevisst också att det är väldigt god hvis man har en sån process där man kan icke bara att icke ge mediciner, det är icke det svaret, utan att ha ett system som garanterar trygghet på den måten att göra det. Tryggheten på den måten att vi icke tränger gå in till de kontrollerande elementen i behandlingen. Och hvis det är möjligt, vi kan minska behov till medicinering och ting går bättre. Och det är det helhetsförstånd som gäller också i det. Man kan bruka mediciner hvis man tränger. Det är en del av det helhetsidé. Allra sista tankar i det att det som jag mest beskriver här kommer utifrån erfaringarna i Västra Lappland och som du sa, det är väldigt få forskning i andra ställen som är väldigt ohälldig att det är så väldigt klart över att det kommer mer och mer. Och att de elementer kan brukas och sen se att vad är som man kan använda i de lokala kontext i Danmark. Och kanske i Danmark, det som sker i Köpenhamn är lite annorlunda än i Jylland och så vidare. En del av de vanskeligheter som vi har kommit fram kommer utifrån det att öppen dialog är inne i det psykiatriska systemet, icke antipsykiatrin, och det utförda utmanar så kraftfullt sådana grundpremisser i det sent vanliga psykiatrin, och det är en del som gör det så vanskeligt att ta in, och vi tränger mer och mer dokumentation och utandning och så vidare. Och man hör sådana egendomliga kommentarer hela tiden som kommer någon annanstans. Och den kanske viktigaste är att vad vi har lärt i det, att det är värt att lita på människornas egna resurser i deras sociala nätverk. Och det som jag många gånger sist vill visa att när vi förändrar alltså det vi är att vara med i kris med våra klienter, istället att fokusera så mycket på speciella metoder och tekniker, vi är inne i processen där vi litar på de grundpremisser i livet. Och förstås, det finns icke någon viktigare grundpremiss än särlighet mellan familjemedlemmar, som jag har många gånger sagt, att familjemedlemmar kan kunna och leva det kärligheten med varandra som har var bort. Och hvis man följer det tillhörighet så har man många nya resurser i bruk för det.